och varmt välkomna till succéprogrammet Schumann Show som finns på Twitter under hashtaggen Schumann Show. Välkomna vår helt nya eller nygamla panel. Börja med dig, Cecilia Blankes. Välkommen för första gången i Schumann Show. Ja, tack så hemskt mycket. Vad kul att du är här. Ja, men det känns kul. Spännande, tycker jag också. Det är så märkligt på något sätt att du inte har varit med förut, eftersom du ju känns så given i det sådana här sammanhang. Du är liksom du är ung och framåt och du tycker mycket klokt, ibland vilt. Och du är en underbar tillgång, tror jag, i sådana här program. Ja, men då var det på tiden då. Ja, men det är som sagt väldigt kul att vara här. Vi får se vad som kommer hända här, så känner jag. Ja, men det ska jag också säga till våra tittare, att panelen vet ju aldrig någonting om vad som händer. Det är kanske det som har gjort att det blivit ett sånt succékoncept. Marcus Larsson, välkommen tillbaka. Ja, tack, tack. Det är inte klokt vad folk har längtat efter dig och twittrat, när kommer han och allting. Ja. Och du har sagt att han ligger nu i ett kärr och tar igen sig. Ja, en myr i Tornedalen har jag varit och badat näck. Men, i två veckor. Två veckor? Du har varit borta i alla fall fem veckor härifrån. Min semester var fem veckor i år. Mm. Ja, så kan det vara. Men och det är väldigt utvilad och brunbränd som var. Det känns som att det är väldigt självklart för alla norrlänningar att så fort det är semester så ska de upp direkt från Stockholm. Ja, men det, att bo på sina föräldrars hemgård i Tornedalen, det är väl det närmaste lyxspa jag har råd med. Är det så knapert? Nej, ja. Jag ska också nämna det. Nu har inte jag läst den ännu, men din bok har ju blivit väldigt hyllad här nu. Grattis till det. Du har skrivit en bok tillsammans med Andreas Lundstedt, bögen, får man säga så? Ja, som beskriver sitt liv som HIV-smittad. Som om det fanns en. Ja, just det. Bestämd form, singularis. Men grattis till det. Du skrev den, intervjuade honom. Precis, jag skrev den och det var precis så det gick till. Vi pratade och sen gick jag hem och så skrev jag så här. Och fick feeling och skrev. Och sen så skickade jag tillbaka på honom. Hade ni stunder när ni grät tillsammans? Ja, det hade vi faktiskt. Nej. Jo, det var faktiskt så. Där de omfamnade varandra, hulkade i vänners... Nej, kanske inte så hulkade. Det var kanske så här när vi liksom överlappningsvis grät så. Mm. Det var liksom såna dagar. Men gud. Men inte hela tiden. Nej, men jag fattar, men det var starkt ändå. Det var väldigt terapeutiskt för både honom och mig, tror jag. Mm. Sitta så där och gå igenom sitt liv liksom. Boken heter, det har jag inte heller i huvudet. Mitt positiva liv. Just det, mitt positiva liv. Den handlar ju om HIV och det är ju, ni fattar. Ordvits, göteborgsk ordvits på ett sånt svårt ämne. Ja, men det är bra nu, jag tycker det är fantastiskt sitter. Ja, men det är absolut. Finns då i bokhandeln då, överallt och på Adlibris och sånt där. Ja. Köp den. Vi ska ta in vår huvudgäst, det känns som att vi är ofullständiga utan honom. Ni vet ju vem det är, han är speciell, en härlig man, stark på något sätt. Eller, Marcus? Ja, nu, det är få som inte känner till honom. Ja, en av Sveriges mest kända män överlag, så är det ju. Ja. Och män, jag tycker vi kan betona man, för han är verkligen en man. Ja, en alfa han, jag tror. Jag ska inte säga det, mer än som en så här trygg... En planet. Han är definitivt beta-han i alla fall. Nej, men det är sant. Trygg är han ju. Och det står också i mitt manus här. Jag har skrivit en text om honom som jag ska läsa upp. Vi kan väl göra det på en gång. Du är programledare. En av landets mest kända och respekterade. I en kanal som ibland sviktat och svajat har du alltid stått stark. Jag tror det beror på att du inte låter dig förledas av andra människor. Du är du. Du har ett patos. Du är mjuk men stark. Mild men vild. Du lärde oss att Sverige kan vara ett farligt land. Men du gjorde oss också trygga. För på något sätt känns du som vår beskyddare. Välkommen till The Schumann Show, Hasse Aro! Välkommen! Tack. Här är Marcus. Hej. Som i tv, så ska man alltid hälsa en gång till. Som man liksom inte har träffats förut. Ja, det är en del av konceptet. Det är en skådespeleri jag håller på med. Jag tänkte på det när jag... För det blir alltid så att man nästan sammanfattar någons karriär. Ja. Du har ju långt kvar. Jag hoppas det. Men lite mindre än för ett år sedan. Ja, men exakt. Det krymper ju sådär när ytan. Men när jag såg Kristallen. Du var där, antar jag. Jag var där, ja. Då var det ju det här hederspriset som ska ges till någon som efter lång och trogen tjänst. Och det gick ju till Ingvar Oldsberg i år. Just det. Och i vanliga fall, man väntar sig ju att det ska komma upp en gubbe på kryckor typ. Ja. Som inte kan prata och man står där rädd för att hans senilitet ska skina igenom. Mm.
Och så då reser sig Oldsberg upp och så höll han ett fantastiskt tal som var lite för långt. Ja. Men då brast det för mig, tycker jag. Det höll inte. Man vill ju att ett sånt pris ska ges till någon som är typ döende. Ja, du vill ha den skräckliga seniliteten alltså? Det är det man vill ha, ja. Man vill ju det någon precis innan, alltså man fångar upp dem ens i sista typ andetaget. Ja, men precis. Men, om de skulle ringa dig, du kommer ju få ett sånt pris ändra året. Så är det ju. Ja. Men om de skulle ringa dig till nästa år, skulle du inte bli så här, vad fan var det där? Jo, man skulle Leo lite grann, va? Är det slut nu? Är det slut? Ja, det håller jag med om. Robban fick ju det, Robban Aschberg fick det. Ja. Och då brast det för mig av andra skäl. Då fick jag en tår i ögat faktiskt. Nej. Jag tänkte liksom, fan, här har jag varit med. Alltså, jag har ju varit med under hela Romans karriär och jobbat med honom. Ja. Fan, jag kanske har liksom varit med om något. Ni är alla medvetna om att Chibi och Persson har kommit hem. Ja. Jag vill bara kontrollera var liksom nivån ligger hos er. Men det har ni märkt, det har ni upptäckt. Mm. Och ni blir glada. Det är bra att du har så stort förtroende för våra medier. Det vet jag att du visste, men de här man vet aldrig mer än de har varit mycket i Norrland. Ja, kommer ni att komma ihåg var ni var någonstans om 10 år? När Chibi och Persson? Nej, det kommer inte. Det är så stort, är det ju inte, eller? Nej. Jag var nog i mitt vardagsrum hemma i Kransen, men det är jag ofta. Och vad var det? Jag var faktiskt här på Aftonbladet, så då var det en massa Aftonbladet. Folk som bara började jubla sådär. Nej. Så jag måste, men det var ju flera dagar så sa de att nu ska de bli fria, det kommer att hända. Så det var liksom ingen sånt. Exakt. Utan det smög ju på så att liksom, när det väl hände så hade det inte hänt, då hade man blivit mer förvånad. Ja, men jag förstår precis. Ja. Precis som om Palme, om någon hade så här tagit ett som huggit honom en gång om dagen i 10 dagar. Som man Palme kommer bli mördad om någon dag. Ja, han verkar som att han långsamt håller på att dö. Vilken klockren jämförelse. Ja, tack så mycket. Det som i alla fall hände var ju att de har ställt upp i intervjuer utan dess like. Det har ju varit helt otroligt. Mm. Nästan så att man börjar bli trött på dem bara efter några få dagar. Eller vad känner du? Men jag tänkte på det häromdagen, eller möjligen idag, att de är med överallt. Men å andra sidan, de är journalister. De lever på att människor ska ställa upp för dem. Mm. Då kan de ju inte banga själva. Nej. Så brukar jag tänka mig tillfrågad att vara med på saker som jag egentligen inte har någon lust med, men vad fan. Som det här. Nej, det här ligger på topplistan, men jag kör ju ett radioprogram också. Det bygger på att folk ställer upp, och gör de inte det så blir ingen radio. Nej. Och då kan man inte själv spela liksom, alla efteråt. Men jag tror det där beror på mer hur media ser ut idag. Det är så otroligt mycket media. Ja. Jag tycker inte själva grejen har blivit uttjatad. Nej. Alltså att de är journalister som har varit i Etiopien och försökt göra ett bra jobb. Nej. Det kan man inte hoppa på dem för. Nej, verkligen inte. Det som jag vill ta upp här har ingenting med det här att göra. Det är bara, ni vet hur det kan vara. Vi har visat det tidigare i programmet när människor, offentliga människor, sträcker fram en hand för att hälsa på en annan och så ser inte den andra handen, så blir det pinsam när handen hänger i luften. Det är ju ett jobbigt läge. Det finns många klipp när Obama liksom, när någon missar, Obama missar, och det är så hemskt att se på. Detta, fast en variant av det, när Chibie ville göra den här till Persson, ni vet, inför kamerorna. Och vid två tillfällen så försökte han, och vid två tillfällen så blev han totalt dissad av Persson. Märkligt, vi ska ta en titt på det. Vi får fortsätta göra vårt jobb. Ja, helt enkelt. Det är liksom i pivet. Ja. Vad kommer hända här nu då? Ska vi bara sova? Ja, men det är fruktansvärt. Vi tar det här i slow motion så vi får njuta av den här pinsamheten. Han ser ju. Han tror att han ska bli slagen. Han tror att han ska få stryk. Ja, men vad händer här egentligen? Du menar att nej, men han ryggar ju. Bra, men det där är ju ingen gest som är speciellt svensk. Alltså, blir inte ni lite konfunderade när någon kommer och bara, om vi prövar här? Ja. Hur ofta tror du det här skulle hända? Det var inte naturligt det vi gjorde just nu. Men det ser ut som att han, alltså det där är så onaturligt för den andra, så det är det beror på liksom. Men jag tänkte på det där. Är något konstigt. Jag tror att han trodde att han skulle få en liten så här skojbox på axeln liksom. Ja, men det ser ut som att han ryggar ju. Ja, jag tänker direkt hur mycket stryk han fått i fängelset. Han missuppfattade gesten. Jag tänkte också på det. Jag menar liksom, det kanske var inte helt rätt gest att köra liksom. Nej, men knytnäven så här. Etiopiskt fängelse. Men jag tänkte på det när jag såg det här, att det här är ju ett live-sammanhang, och du som ju alltid sett sända live, måste ha varit med om massor med liknande saker. Tror det, men nej. Händer inte det? När grejer går fel, det måste ju klart att det händer nästan aldrig faktiskt. Du måste ju också ha gjort bort det. Nej, men liksom det går fel ibland. Det är som förra veckan, så var ett inslag inte klart när vi trodde att det skulle vara klart. Ja. Och så får man snacka runt och hålla på sådär. Förhoppningsvis är det ingen som märker det då.
Men vadå? Har du hälsat på någon så här? Jag har aldrig gjort det. Nej. Aldrig hela mitt liv har jag gjort det. Men, det kan inte men vara. Däremot hade de ju på Kristallen, vet ni om det kommer, så gjorde de en grej och missade high fives. Det var ju kul. Ja, det var väldigt roligt tycker jag. Var det du eller? Nej, jag var inte med där. Nej. Det var Patrik Ekwall. Ja, det var han. Det var han, ja. Och han känns enda killen som inte vet vad han heter, som läser nyheter på SVT. Just, du måste ju ändå, det är otroligt att du har gjort så mycket live-tv och aldrig gjort bort det. Det måste ju ha hänt. Du måste kunna bjussa på någonting här. Ja, men jag har inga, nej. Är det att du inte bryr dig eller att du är perfekt? Nej, men jag tror att det är liksom, dels är det så om man har gjort ett antal direktsändningar så är liksom marginalerna mycket, man fick inte ur bara för att saker och ting inte funkar. Det är precis som utan man går vidare och sen så. Det är inte så komplicerat det vi håller på med. Jag står och pratar en gång till inslag. Men har det hänt någon gång att du har läst från manus och det står fel i manus? Ja, det har säkert hänt, men inte som jag kommer ihåg. Eftersom när jag slutade på Radio Västmanland för 100 år sedan så gjorde de en ganska kul grej där jag satt och trodde jag sände. Och så gick allting åt helvete hela tiden. Och själv verkar satt någon annan i andra studio och hade sändningen. Mm. Sådär, så där fejkat. Det var ganska kul. Jag tänker på det. Filip Hammar, ni vet, han har ju Breaking News också livesänt. Och ni vet hur det är i manus, det kanske ni inte vet, men i vissa manus så står det, framförallt med de två, då är det indelat mellan Filip och Fredrik. Ja. Och då står det Fredrik eller Filip i en rubrik och så står det då texten som han ska läsa. Och Filip gjorde då ett misstag, han råkade läsa Filip som en del av manus. Vi tar tid på det. När han då tror att Filip är en del av det han ska läsa upp. Så här eller bara kramat om honom. Ja, i någon slags medlidande då. Det är så jävla tragisk, Stefan. Ja. Typ alltså det. Ja. Filip, många av kändisarna. Det är ju fruktansvärt det där. Ja. Men det där programmet är kanske inte lika uppstyrt som Efterlyst där heller. Det måste väl vara. Det är väl jätte... Men kommenterar han det vidare? Eller? Du måste ju ändå säga att de har en likt annorlunda programledarstil. Ja, absolut. Men jag har ju prompter också. Så jag kör ju prompten. Det som står i prompten läser jag och sen övrigt inte. Och det är ju bara jag som pratar. Jag behöver inte skriva att det är jag. Det framgår ju. Det förstår jag. Ja, prompter är alltså en... Man kan läsa i kameran. Kameran. Ja. Det där minns jag när jag såg första gången att det var helt... Det var fantastiskt. Ja, ja. Att se att man kunde faktiskt se texten i kameran. Det var otroligt. Mm. Men det är ju... Det finns ju en film som heter Anchorman. Mm. När huvudrollsinnehavaren Ron Burgundy, han läser ju vad som helst som står i prompter. Mm. Så om någon skriver fel så bara, han är ju helt dum i huvudet så han bara läser det. Så är det någon då när han ska ava, då säger han så här, I'm Ron Burgundy and that's all for me typ. Då är det någon som lägger till ett frågetecken. Så det blir I'm Ron Burgundy, att han frågar det då. Det är en väldigt rolig scen som påminner om det som Filip Hammar gjorde sig skyldig till. Vi kan väl bara kolla på det för att få ett litet här så. Well, that's gonna do it for all of us here at Channel 4 News. You stay classy, San Diego. I'm Ron Burgundy. Det där är den roligaste scenen jag har sett i hela mitt liv. Alltså, den kan jag kolla på om och om igen. Hela ditt liv. Men den är otrolig. Ja, roligast. Men det är roligaste scenen jag kan komma på några timmar. Hur hanterade Filip grejen? Alltså... Han kopplade omedelbart. Och det här var lite elakt av oss nästan, för... 3 sekunder efter det här klippet så säger han så här, intressant, jag läser det här, jag är dum i huvudet. Ja, men det är ju liksom precis, det känns ju som att han känns ju som typen som skulle bjucka på det. Det gör alltså, det blir ju roligare, ännu roligare om det är någon som inte, som tycker att det är asjobbigt med sånt vidare. Som går vidare liksom. Ja. Ja, men det är ju ändå sätt att hantera ett misstag, det är ju att erkänna, vad fan, nu blev det fel. Ja. Börja det här är fel på honom. Har du sociala medier, brukar du twittra eller? Twittra har jag inte gjort, jag har inte kommit igång. Facebook gör jag och sen så har jag då signat upp mig, eller vad det heter, på Instagram. Nej, vad kul! Jag har inte fattat grejen. Nu ska vi ge reklam för den här. Var finns du någonstans? Och sen då? Är det Hasse Aro? Jag tror att det är Hasse Aro. Hasse Aro, vi lägger in en skylt och så kan du få mycket massiva antal följare nu. Här Hasse är min kaffekopp. Ja, men vad är det för bilder som du lägger ut på? Ja, vi var ute en kväll och så var vi kanske inte helt nyktra och så övertalade mina vänner att jag skulle göra det så tog jag väl en bild och that's it. Okej, men det kanske kommer. Instagram så går in och titta. Är en sån där grej man typen som ska vara alkoholås på. Ja. För sin egen skull. Har du Instagram? Det har du va? Ja, och du har? Ja, jag har laddat ner appen men inte startat konto. Du har inte, ja. Okej, så ni två är i början av era Instagram och du är lite mer erfaren. Men blir man beroende av att hålla på med Instagram? Man blir det, framförallt blir man beroende av att följa andra. Min nya besatthet är Marie Serneholt. Oj. Jag är tokig i henne, jag kan inte låta bli att läsa henne. Är det någon som följer henne? Har du pratat med din fru om det? På Twitter? På Instagram. På Instagram, ja.
Hon är otrolig i det att hon... Men du säger läsa henne, det var ju bilder. Ja, men det är bilder och sen så är det ibland någon text, framförallt är det bilder, såklart. Men hon är ju helt oblyg i det att hon vill lägga ut bilder på sig själv när hon ser kåt ut, eller vad det är. Det där är spännande, okay. Tycker jag. Jättespeciellt. För det är ofta de personerna som man liksom inte alls tror. Nej. Mia Skäringer också en sån där som bara på bilder... Posar och sådär. Inte på Instagram kanske, men annars... Ja, men posar väldigt utmanande. Nej, men i vanliga fall så är ju Instagram... sida av som de inte får visa i tv, liksom. Lite så. Mm. Instagram är ju i vanliga fall... En liten yta där man kan berätta vad man gör och vad man ser eller vad som händer i ens liv. Men det finns då vissa som utnyttjar det till att visa upp sig själv. Jag måste ta en titt på några av Serneholms bilder så får ni se om det här verkligen är okej. Nyduschad, lite små kåt blick in i kameran. Här posande med en tumme i munnen och en i håret. Oj. Också nyduschad. Oj. Det där är ju en proffsbild. Det där är ju... Det är ingenting hon har tagit liksom med sin... Jaha, där var en till. Här också iPhone. Någonting det är café i trosor. Här då, här är texten Saturdays, you gotta love them. Alltså det är som att, ja, ännu en ny dag, det är lördag. Jag tar en bild på mig själv. Så där ser inte mina lördagar ut. Hasse, har du såna här dagar? Nej, det tror jag inte. Det är jättefina bilder, det är ju proffsbilder. Ja. Det är ingenting hon har tagit i spegeln med iPhone. Men det är inte bara det. Det här är ju en vanlig bild till exempel. Thank you guys for your sweet comments yesterday. Ja, angående X-Factor. Vi tar nästa bild då. Det här är ju rena nakenchocken. Another beautiful day och sen en bild på henne i bikini. Mm. Och sen då, det här är speciellt. Hon tar alltid en liten porrbild när hon just ska somna. Mm. Jag ser när hon ligger där. Och här har hon redan somnat. Vem tar bilden? Vem är det som tar bilden? Men jag tycker att det här är inte klokt det här. Är det inte klokt? Men Marcus? Ja, vad vill du att jag ska, vad ska jag säga? Du kan väl förfäras eller kan det vara så att det är... Men det går inte att förfäras, det är Marie Serneholt. Alltså hon gör ju det själv. Men kan det vara så att det är någon slags generationsfråga? För att jag är alldeles för mycket... Även om jag vet inte hur gammal Marie... För sig, hon är inte 22. Hon är ju kanske... 30, ja, men hon är någonstans mellan 20 och 40. Hon är väl 40 nu. Alltså, det är det som är för 20. Nej, men alltså, jag hade kanske velat göra det när jag var yngre, var så här härlig liksom. Men jag har alldeles för mycket jantelag i mig. Men jag tror att de som är kanske 5-10 år yngre, en ny generation, de har inte den. Och det är väldigt bra att de inte har. Men en är det gång... väldigt bra det? Det är väl fantastiskt skönt att vi slipper jantelagen. Även om jag kan tycka att det här är ju ganska poänglöst. Jag tycker poänglöst. Jantelagen behövs för att stävja vissa mänskliga beteenden. Bland annat en gång så släppte du detta och la ut en bild på din mage. Ja, din jo, vältränade sexpacksmage. Ja. Och då kände du också lite smutsig, va? Ja, det var blandat. Precis. Härligt, nej, men för smutsigt. Det här var ju typisk grej som jag inte kunde låta bli helt enkelt. För att jag är så jävla stolt över att jag har... Kan du inte visa upp din mage? Nej, där går gränsen. Där går gränsen. Ja, men jag kan ju villigt erkänna att jag är väldigt nöjd. Visst, på alla fall upp en bild på hennes mage från Instagram. Mm. Så, från Twitter var det kanske till och med. Från Twitter. Den var stolt över dem. Men kommer vi att få se såna här bilder på dig? Nej, det tror jag absolut inte. Det tror jag liksom är när du ligger och ska sova? Eller kanske. Alltså, jag tror att grejen är om man ska lyckas och man ska få många följare eller vad det heter. Det är väl att man ska göra det som man inte förväntar, som du är lite inne på. Ja. Om jag skulle lägga ut sådana bilder på mig själv när jag går lägen, så kanske jag skulle få mer än om jag liksom kommenterade aktuella rättsfall. Tråkigt. Men det vore fantastiskt. Man kanske satsar på det, bara hitta liksom en helt annan nisch. Det här kommer då att låtsas om den vanliga nischen. Alltså det är att Serneholt bygger sitt varumärke där. Det måste vara jobbigt, för skulle hon lägga upp en ful bild på sig själv, då hade jag reagerat och tyckt det var häftigt. Men inte så här proffstylade bilder. Det här är så opersonligt. Det här programmet kommer ut på fredag. Kanske att du kan ordna en liten sängbild till de som tittar på fredag. Jag tar det under övervägande. Ja, jag ska försöka lära mig hur det där Instagram funkar. Ja, för att jag blev i alla fall inspirerad av Marie Serneholt. Så jag tänkte så här, kan jag göra samma sak? Ja. Men här då, skulle du inte kolla på min magbild? Ja, men det finns inte här, utan det gör vi i efterhand. Älskling, vill du titta på det? Jag hoppade till att vi skulle få titta på det. Jag fick lite blodad tand, eller blev inspirerad av Marie Serneholt och tänkte, går det här att göra? Kan jag göra samma sak? Och jag då ville då imitera. Det här är då hennes version. Och då så försökte jag göra något liknande. Vad tycker ni om detta? Är det här min nya grej kanske? Jag tycker den är ganska bra. Det är som en riktigt dålig så här QX. Det blev inte som jag trodde. Det var liksom...
det är någonting med blicken ändå som liksom den är, tycker, den, ja, den är bra, liksom, den är lite sexig, ja, den är mer ser lite ut som en, jag tycker den är skrämmande. Ser man, ja. Du ser hotfull, ja, ut. Vi tar nästa bild. Detta är då Marie Serneholt, lite nyduschad och gladkåt kan man väl säga att hon är. Och där är jag. Funkar det? vad är det där för sorts kåtman? Du försöker. Men det är ju märkligt. Det är mera Mr. Bean. Okej, vi tar nästa bild. Den här bilden var ju bara intressant. Skulle jag kunna återskapa den? Då blir det så här. Vill vi se vad som kommer nu? Oj. Oj, oj, oj. Vad tror du det? Ja, du skäms inte för det. och slutligen, en bild som med texten Say What, där hon ser lite arg ut och samtidigt drar upp tröjan och knäpper upp byxorna. Märkligt. Då blir det så här. Ja, men jag gillar blicken igen där. Det är liksom, om man jämför den med den här Mr. Bean-bilden så är det ju två helt olika personer. Ja. Alltså. Ja, jag tror att det där är ganska likt hur det är hos dig hemma faktiskt. Det känns som du. Du menar att när jag går fram till Amanda? Ja, men jag upprörd. Nej, för att kanske vara lite läckare. Nej, gjorde vi det här sist? Ja. Okej, detta om detta. Om du får feeling så kommer du att lägga upp någon typ av personlig bild i alla fall. Okay. Från ditt hem eller på dig själv i en oväntad miljö på fredag. För att vi ska inte överdriva Schumanns betydelse, men du kommer ju få många hundra, kanske många tusen nya följare på fredag när det här kommer jag ut. Jag vet inte hur många jag har. Jag vet inte hur det funkar, jag vet inte hur man gör. Nej. Men jag, i ditt fall så är man ju väldigt nyfiken på de mest små saker, tror jag. Man vill veta vad Hasar har för badrumsmatta, typ. Sånt är spännande. Ja, men tänk en bild på Hasars kylskåp, vad som är i det. Eller hur? Verkligen. Det tror jag, det är ganska, det ska jag inte skämmas för. Nej, det är ganska. Du måste också komma, du måste behålla din integritet. Ja, för att den är ganska viktig för Efterlyst och Stalker. Jag tror det också faktiskt. Ja, så du får nog vara lite försiktig och lägga ut. Jag vill inte vara tråkig, jag ser blicken. Kolla hur trist hon tycker att jag är. Men jag tror ändå att man kan hitta, det är en balansgång, jag håller med dig, men liksom, om man gör rätt så tror jag det kan bli bra. Gör man fel blir det katastrof. Ja. Men du har ju överlevt Let's Dance. Exakt. Det blev en svacka integritet, men så byggde jag upp den igen. Nej, jag tror det, men det blev du ju inte överhuvudtaget. Nej, för att jag hade lite tur, det var en och annan som var lite sämre än jag. Ja, okej, det menar så. Och sen hade jag lite tur också, för jag var med ganska länge. För att folk fick ju hjärnblödningar och liksom, på alla möjliga, åkte ut av andra skäl. Så att jag var ju med flera, tills, då trodde folk att jag... Ja, kan vara det där. Så efteråt kan man säga, hur länge var du med? Ja, men det är fem program. Jaha, säger folk. Tror att jag liksom klarar mig kvar i omröstningar. När vi ändå är inne på sociala medier så skulle jag vilja ta upp mer en trend som stör mig en hel del. Jag vet inte om den stör er, men det handlar alltså om att på YouTube dela med sig av en av de mest privata stunderna man har. Den stunden när ett par, en man och en kvinna, eller en kvinna bara, upptäcker via test att hon är gravid. Trenden är alltså att dela med sig av det. Man riggar en kamera, man gör testet och sen så får man då se reaktionen. Nätet svämmar över. Vi ska se ett exempel här. Benjamin and I are both too scared to look at what's sitting behind me, but it's time. We will see the answers. We have a doctor's appointment later today to confirm either way, so... Säg ingenting ännu. Jag vill bara, för att illustrera att detta inte bara är en engångsfall, så vill jag bara visa ett snabbt hopklipp på många andra kvinnor som delar med sig av detta. It says I'm pregnant, guys. You guys see that? Ah, it says pregnant! Oh my goodness! Now, I'm not a crier, so you guys aren't gonna see me cry, but oh my gosh, I'm so happy. Oh my god. It's totally positive. Oh my god. I think I see a second line. I'm really happy. Okay. Look at that. Are those things ever wrong? Not two of them. Oh my god.
Vi lever i en sjuk, sjuk värld. Det är din reaktion. Jag tyckte det var lite fint. Ja, men gud, vad sant att vi inte är överens. Jag tycker jag blir rörd. Jag med. Är det sant? Ja. Ni är inte klok. Alltså, jag tycker de är konstiga som lägger upp det. Ja. Men det är fint att få liksom på något sätt nästan återuppleva den där stunden. Ja, men det är ju liksom äkta känslor. Ja, precis. Och jag, exakt. Om folk vill lägga upp det, fine. Ja, men nu har jag sett att det blev lite glad. Så ja, jag blev nästan lite... Vad är det som pågår i studion? Ni menar att ni tyckte det var härligt och ni blev rörda? Ja. Men det här är ju det värsta som någonsin har visats på svensk webb-tv. Vad är det som varför tycker du det? Den här exhibitionismen, narcissismen, Jag tänkte ju säga, men om vi börjar gå den vägen så har vi ingen program längre. Nej, så, nej men det här, hur sorgligt är inte detta? Att ingen stund i livet är privat längre. Inte ens den stunden kan vara privat. Nej, men vad gör det om de vill dela med sig det egentligen? Men alltså, det är inte det. Det skadar ju ingen. Men jag är fascinerad av det här. Men det är liksom, det är samtidigt är det ju... Jag tror att det visst kan vara skadligt att visa upp allting man gör i livet. Och bli så medveten om sig själv att man, alltså att inget annat existerar. Men det här tycker jag visst det kan jag hålla med om. Men det här är ju liksom... Det är ju få gånger i livet som allting bara är glädje. Det är 100% glädje. Oförställd glädje som man inte kan göra så. Och att filma det tycker inte jag är så konstigt. Det vore ju sjukt om man liksom filmar folk som får dödsbesked eller någonting där. Ja. Då är vi inne på far. Men just... Bara glädje. Det hade nog kunnat ta den. Det är lite bättre, ja. Men jag är lite konstig. Men jag skojar bara. Men jag är otroligt. Alltså. Jag tycker att jag hade nog själv inte direkt övervägt tanken att liksom lägga upp ett sånt här klipp. Det är ju en helt annan sak. Men som det där första som killen som filmar står och flåsar i bakgrunden. Ja, det var lite bara, större än vad han flåsar. Hade du kunnat filma själv för personligt bruk? Nej, det tror jag inte. Det tror jag inte. Eller, jag vet, men det är intressant också här med privat och sådär. Du som ändå verkar gå lite mot att dela med dig överlag, kanske i böcker eller också i tv, sådär, mot det lite mer personliga. Vad går den gränsen för dig? För mig? Ja, men jag är ganska... Tycker att jag delar med mig av det personliga? Nej, men jag menar bara att jag får veta att i och med att den här bokplanen... Har du försökt göra research på honom? Nej, men alltså att du strävar lite åt det hållet nu. Att det här liksom... Nej, men jag tycker när det handlar om mig själv och liksom mina professionella planer och drömmar och besvikelser och sådana saker, då tycker jag att det kan man vara ärlig med. Det har jag inga problem med alls. Men sen så är det ju, sen finns det personliga livet och där är jag nog ganska strikt. Ja, men det var inte så jag menade. Men det jag menade var att om du nu skulle skriva en bok som är skriven i kanske till och med jag-form... Ja. Hur långt kan man gå där utan att förlora sin integritet eller vad man nu säger? Nej, men jag tror i böcker kan man gå ganska långt. Ja. Jag vet vad tycker du? Du har ju själv skrivit sådana böcker. Exakt, och då är jag ju inte journalist heller. Det är enklare för mig kanske. Det kanske för att jag behöver inte sen stå i en studio och vara allvetande, allsanningspratare. Men det där är en generationsfråga tror jag också. Jag menar, jag är 70-talist och jag har svårt med det där att man delar med sig med allting man gör i sitt liv. Liksom. Ja. Och men jag undrar också vilket syfte man gör ibland. Också. Men man delar ju inte med sig av allting. Man väljer ju det man känner sig bekväm att dela med sig av. Jo, men jag tror inte att den gränsen flyttas mer och mer också. Alltså att det var kanske på 70-talet... I mitt fall tror jag nog att den har flyttats lite bakåt snarare. Alltså jag menar, man känner min... Ja, men det är ju så jag reagerar när jag ser det här. Alltså jag skulle ju aldrig någonsin lägga upp ett sånt här klipp. Men det var speciellt då att det var så otroligt olika åsikter om det här. För det har aldrig hänt tror jag förut att det var så att ena halvan här blir rörd och andra känner äckert. En sak som jag har lärt mig med åren är att man ska gå på magkänsla. Mm. Magkänsla är ofta rätt. När någonting verkar skumt, när man har ett fall i programmet som inte verkar hålla, då går på magkänsla. Och i det här, när jag såg det här så var det ju, kände jag bara glädje. Och då kände jag, då kan det ju inte vara fel. Nej. Ja men gud vad underbart. Men jag är också lite omvänd nu. fantastiskt. Låt mig då fresta er med det här. Någonting kanske ännu äckligare. Om ni tycker att det här är rörande, då kan ni dra till helvete. Det är alltså i Täby centrum så har de invigt Sveriges första Apple-butik. Mm. Och istället för att bara klippa ett rep, välkomna in, så gör de detta till ett spektakel som jag saknar motstycke i alla fall i Sverige. Vi tar en titt på hur det såg ut här om dagen i Täby centrum när Apple Store öppnade där. Yeah!
säger nu inte. Ja, det var rörande. Ja, jag blir glad. Ja, men det här är ju raka motsatsen. Det här är ju konstlad glädje. Det här är ju någon som har sagt åt dem. Nu ska ni göra det så här. Underförstått, annars blir ni av med jobbet. Men det är liksom, det är ett väldigt tidstypiskt exempel tycker jag dock. För att ja. det där är ju Apples, det där var Apples grej från början. Det är ju inte för inte man pratar om Apple-sekten. Så där är det. Man vill ju knyta konsumenterna så tätt in på sitt varumärke att de blir som sektmedlemmar. Det var som ett livets ord, en sån här livets ord mötesfyllning. Men är det inte så? Förlåt. Men jag förstår inte, varför springer folk inte därifrån skrikandes? Ja. Men för det från vilja iPhone 5. Nu sa jag det. Ja, det, men så är det ju. Ja. Det var så intressant. Men för vi som kanske då är normala människor, vi skulle väl aldrig vilja förknippas med det där. Nej. Alltså, skulle du vilja stå där i kön? Men det här, tycker jag, det här är en helt annan grej. Var det inte du som visade någon sån här peppningsfilm de hade på något säljföretag? Och så? Ja. Det är lite samma sak. Ja. Att den personliga identiteten på jobbet blir mindre och mindre och mindre. Ja. Alltså, arbetsgivaren kollar datorn och vad du håller på med och sådär. Och du förväntar dig uppföra på ett visst sätt och göra sådana här saker för att de säger åt dig. Mm. Det tycker jag är, det tror jag är ett jätteproblem. Och folk som kommer ut i arbetslivet idag fattar ju inte att du har inte sålt hela dig till det här bolaget. Du har sålt ditt arbete, men i övrigt är du en egen person med egen integritet. Mm. Och det verkar bli mindre av det, tycker jag. Det där är vedervärdigt. Vad säger du? Blir du sugen på iPhone 5? Ja, inte av det här alltså. Jo, men det är väl kanske, men inte på grund av, nej, men alltså det här är ju... Då har du gått på det här lite grann. Jaha, nej. Ja, men det har ju alltid. Jag är inte så skärmad av teknik överhuvudtaget, så jag är väldigt svår att flirta där. Så att, och det här är ju avskräckningsmetoder. Ja, fast Apple, det kommer inte skada Apple ett dugg, även om vi sitter och pratar om inte. Det. Men alltså, ni förstår vad jag menar, alltså att varumärket, de vill ju ha den sorts, det här distanslösa förhållandet till, det, till prylar. Mm. Och jag tycker det hör lite ihop med det vi tittar på tidigare, det här extrem narcissism och prylar. Det är ju det som, det är sånt samhälle vi lever i, lite grann. Mm. Inte bara naturligtvis, men det här, är, det här tycker jag är men hemskt. Du menar att mina klipp har speglat någonting viktigt här idag? För en gångs skull så har jag gjort det. Och jag är glad att vi slutar här i konsensus rörande det här klippet. Nu är det då till sist dags för det som jag tycker är mest spännande i Showmore Show. Tvångsfrågan. Ja. Det minns du från förra gången. Nej, jag har glömt faktiskt. Du har glömt det? Ja. Det går ut på att Marcus och Cecilia ställer en fråga som är lite mer besvärlig för dem att ställa. Mm. Och kanske för dig att svara på. Okay. I vanliga fall så blir det ju bara pannkaka och alltihopa för de är så fega. Men någon gång så bränner det till. Som när någon här inne frågade Alex Bard, varför ligger du med barn? Små pojkar. Ja, då kanske det brände till av fel anledning. Ja, det får man säga. Ja, det blir jättemärkligt. Ja, om man inte gör det så var det en konstig fråga. Verkligen. Och om man gör det också. Ja, men då är frågan lite mer relevant. Vissa gånger då, verkligen. Man försöker hålla sig inom gränsen. Liksom. Mm. Men försök då. Värdigt men ändå farligt, det som är tanken. Mm. Då undrar jag, blir det en ligga-fråga? Vill du ha en ligga-fråga? Nej. För då kan jag fixa dig i sådana frågor. Nej, okay. Förut har jag stått för det. Att någon annan får gärna ta över stafettpinnen på sexfrågorna. Nej, jag är faktiskt intresserad på riktigt av det här. Varför är du eller har varit frimurare? Ja, det är en bra fråga. Jag är inte det längre. Jag har gått ur, inte av några ideologiska skäl, för att jag hade helt enkelt tid och så ska de ha medlemsavgift och sådär, så jag gick ur. Vad är det? Ja, det kostade 2,5 per år. Ja. Mm, inte jättemycket, men just när de skulle ut de pengarna så tyckte jag det kändes mycket. Varför jag gick med är en bättre fråga. Jag såg ett program en gång för 100 år sedan där de hade det avslöjats. Det var, vad heter han, en av de här kvällsöppet, Gary Engman. Just det. Gary Engman-program. Där de hade avslöjat hemliga dödskallegångar och sånt där. Och så var det två ganska, tyckte jag, trovärdiga herrar som var där från frimurarna som sa att nej, men så där är det inte. Och då blir jag väldigt nyfiken. Undrar vad de gör. Kan du förklara för tittare som kanske vet vad frimurarna är för någonting? Frimurarna är en gammal organisation, en sån här orden, ett ordenssällskap för män där man träffas regelbundet och umgås och gör saker och sen går man hem. Under ritualer, va? Ja, hemliga ritualer. Ja, det kan man säga. Kan du avslöja någon hemlig? Eller? Jag kan ju inte det. Varför inte det? Därför att då dödar de mig. Nej, men jag gick med för att jag var nyfiken på vad som hände. Och sen så det här tänkte jag på många år det här, och sen så träffade jag en kompis vars farsa var med, och då fixade han en fadde till och så gick vi med samtidigt. Men kungen är ju frimurare. Ja. Men han var inte det heller.
Inte när jag var där, nej. Han skulle bra, aldrig kunna säga det. Bra fråga ändå. Det hade jag säkert kunnat säga, ja. Men han var inte där när jag var där. Och ingen prins eller. Det är en bra fråga. Ja. Cecilia. Ja. Ja. Du är ju liksom en man. Mm, du sa det där. Ja, jag tog det som komplimang. Ja, men ja. Med så här basrösten och det en planet, sa det. Var ett jättebra formulär, tycker jag. Ja. Ja. Det fattar jag inte riktigt. Nej, men det, Alex fattar i alla fall. Mm. Bra. Mm, no, ja. Och anses av många i största allmänhet vara en ganska attraktiv man också. Alltså, ja. Ja. Mm. Det vet du ju om, säg inte yes. Då undrar jag dels, har du upplevt detta? Har trycket från kvinnorna genom åren varit stort? Och fråga nummer två, hur känns det nu att bli äldre? Och känner du att du falnar det här, det här sexigheten? Bra fråga. Oh, sexighet kom in på slutet där, bara slängde in. Så blev det ju svart och tätt. Nej, jag har aldrig upplevt mig själv som särskilt attraktiv. Nej. Men kvinnorna då? Har du märkt att kvinnorna är det? Jag har förstått att en del med åren, en del kvinnor tycker att jag har varit attraktiv. Och det har jag alltid tolkat som att, ja men det är för att jag är på tv. Det var ju fan ingen som tyckte det innan. Så att, nej, okej. Det är i alla fall inget som sa det. Så men den här fåfängen då? Att det falnar med åren, ja det gör det väl. Ja, och hur känns det då? Jo. Kommer du göra en Kenny Rogers liksom? Fixa facet då? Nej. Jag borde det. Oh, nej, det tycker jag inte. Absolut inte, verkligen. Jag vet inte. Har du åldersnoja så liksom? Ja, lite. Lite. Jag faktiskt lite har av fått fåfängliga nu, skäl. Ja, av fåfängliga skäl. Att jag tycker ändå att jag fram till ganska nyligen klarat mig hyfsat. Mm. Men nu känner jag liksom att nej, men nu börjar det liksom bli... Nu börjar det. Men... Oh, känns det jobbigt då? Ja, alltså det är inte det... Inte att liksom utseendet inte hänger med kanske fullt ut, inte så jobbigt som att det faktum att jag faktiskt bara har ålderdomen kvar. Det känns skitjobbigt. Mm. När jag var på Publicistklubben här om kvällen när det var debatt, och alla de journalistidoler jag har haft, de som man såg upp till när jag gick på Journalisthögskolan, är ju jättegamla. Mm. Och nu är det vi. Nu är jag så tur. Liksom, så att, men känner du dödsångest då? Nej, inte så mycket dödsångest som mera livsångest. Liksom att, när man, du räknar ner? Jag räknar ner och att liksom, kan man bli sjuk? Och, ja, men ålderdomen skrämmer mig mycket mer än döden, absolut. Och ska vi sluta nu? Det var ju inte så kul. Men det var ändå att göra en bra fråga. Och du höger sten där det började. Men till slut så gav han med sig Hasse och sa att han hade funderat på det. Stor starkt. Ja. Men ska, apropå det här är ju en ganska bra show. Men ska inte du ha en show snart? Jag ska ha en show. Ja, jag ska ha en show, ja. Jag ska ha en show, ja. Ja, men det var kul att du nämnde. Jag ska ha en. Jag ska hålla på och göra en... apropå dödsångest. Enmansföreställning. Ska du? Ja, och det var lustigt att du nämnde det, för biljetterna släpptes faktiskt idag. Ja, och finns på TikTok som man kanske kan skriva. Ja. Det är bara någon länk. Men det är ett Älska mig, en show som handlar om om narcissism. Alltså, varför skrattar du åt det för? Det är... Får jag ställa en sån där fråga då? Ja, vadå? Får jag ställa en sån där fråga då? Ja. Som de ställer nu, apropå det. Ja. För det är alltid undrat, om man har en sån här show som går ganska bra och går liksom ett år eller två, tjänar man inte jättemycket pengar då? Jag har aldrig provat det, men jag tror att Henry Schiffert har dragit in kanske 25 miljoner på Ljust och fräscht. Kanske mer alltså. Jag tror att den, alltså vet, och nu ska jag sälja ut Globen och sådär. Men i mitt fall så är det 9 föreställningar på Maximteatern som tar 600 pers. Så att just där och då tror jag inte det kommer att dra in några pengar. Men sen ska du ut på, om det blir succé, ut på turné och så. Ja, men då krävs det att folk köper biljetter. Kan vi lägga in återigen den här skylt och få någon hemsida där man kanske hittar. Är den färdig med manus? Nej, beskriver jag så ångest. Jag älskar ju en sån där kritik mot samtidens narcissism. Så ska du göra en enmansföreställning. Dessutom försökte du övertala mig att komma och recensera. Ja, för det var kul om det var du och inte någon av mina fiender på Amnedal. Blir gala premiär? Ja, den 7 mars är det. Ja. Och då är du välkommen också. Trevligt. Och du, Cecilia. Tack så hemskt mycket. Och du får recensera. Ja, bra. Tack Hasse och tack panelen. Om en vecka så är Orup här. Det är också tv-premiär i Kanal 5. Vi ses. Hej.